Melke Jonsson efter 4-1 här i Svenska Cupen mot Kalmar. Du gör dina första 90 minuter. Hur kändes det att börja från start? Nej, men det var skitkul. Alltid en stor ära att få representera Djurgården. Och känner väl att jag har börjat ta de här stegen med att kunna spela 90 minuter. Så det var både roligt, lärorikt och fantastiskt. Det hade varit ännu roligare om det var publik här, men det kommer förmodligen. Om jag har förstått det rätt så visste inte du när du åkte hit idag att du skulle starta. Nej, det är rätt. Jag fick reda på, eller jag såg det, skickade dem i chatten när vi var på parkeringen. Hur reagerade du då? Det var som jag sa innan, så jag nyskade för körkort, så jag var mest nervös på att köra till Tele 2 första gången. Så den nervositeten var inte så jättestor, men det var bara positiva känslor. Bara ta chansen och köra på. Om du skulle försöka recensera egna insatsen då? Jag tycker väl den är ok. Jag tycker att i försvarsspelet så har jag grejer att jobba på. Kliva upp lite hårdare i rygg och som jag snackat mycket med Kim och Tolle, att antingen så kommer spelaren förbi eller så kommer bollen förbi, inte båda. Utan, så det är det, och sen tycker jag att jag har några slarviga felpass också, men en ok insats. Hur ser du på matchen som sådan då? Nej, men jag tycker ändå vi gör en bra match. Det vill tappa väl lite i slutet på första när de gör sitt mål och sånt där, men annars tycker jag det kanske blir lite farligt, men det är klart att leder man med 4-1 så kommer de försöka trycka på också. Det är klart att det blir lite svårt att själv höja upp tempot då, men jag tycker ändå vi gör en bra match. Mm. Och som sagt, första matchen från start för dig i tävlingssammanhang och så vinst nu i cupen här och ni är klara för kvartsfinal. Vad betyder det här för dig? Allt. Alltså, det är fotboll jag vill spela och det är Djurgården jag hejar på. Det är det här jag vill, så det är klart att det betyder hur mycket som helst att få spela 90 minuter och få det förtroendet av tränarna och vinna också. Så det betyder otroligt mycket. Hur ser du på det fortsatta cupäventyret? Det är ju kvartsfinaler redan om en vecka. Mm. Hur ser du på chanserna för laget? Nej, men de är goda. Jag är helt övertygad om att vi kommer göra vårt bästa och jag tror att det kommer gå hela vägen. Så det tror jag vi har bra chanser. Härligt att höra. Vad har du för mål den här säsongen? Ja, det är väl som de flesta, att bidra så mycket jag kan, spela så mycket som möjligt. Bara ta chansen när den kommer. Inte vara rädd och inte slappna av, utan bara köra på och spela så mycket som möjligt. Sen är det upp till Kim och Tolle och bestämma vilka som spelar. Men ta för mig och visa att jag inte är någon junior bara, utan att jag är här på riktigt för att jag vill spela. Och det är väl det som är målet. Hur kommer du spendera den här lördagskvällen då? Jag har ingen aning faktiskt, men det blir väl hem och titta på någon film och snacka lite med farsan. Härligt, jag tycker du ska vara väldigt stolt över din insats. Lovar jättegott. Ja, tack så mycket. Kör på nu. Yes, det ska jag göra. Tack.